Hörrni, vi ska byta ämne från trädgården till något helt annat, nämligen succéshowen Thank You for the Music som ska ut på vägarna igen. Ja, men så är det. Föreställningen är en hyllning till Björn och Bennys fantastiska låtskatt och vi ska kika på hur det kan låta. There's that look in your eyes. I can read in your face that you feel it's a driving you wild. But good and only a child. Well, I can dance with you, honey. If you think it's funny, dance your mother, know that you're out. Ja, det går liksom inte att inte svänga på kroppen. Eller vad säger ni? Kalle Moraeus och Gunilla Backman som vi har här i soffan nu. Ni gör detta tillsammans med Johan Boding som vi såg. Och ett gäng begåvade musiker förstås. Oh, ja. Ja, det är fantastiskt. Det är att få åka ut och spela de här låtarna. Det är, alltså det är det första gången som jag är på en turné. Och ändå, då har jag spelat sedan 87. Ja. Där vi inte har en svacka i hela programmet. Liksom. Är det, det är sant? Bara toppar. Alltså. Det är bara, och det här, sjukt roligt. Och det här. Hit efter hit efter hit. Ja. Man ser också på publiken här på Liseberg. Alltså, alla kan ju låtarna. Ja. Alla är ju med direkt. Mm. Och nu är det ju inte bara ABBA-musik utan vi spelar ju Björn och Bennys repertoar från scratch. Så det är någon... Det börjar liksom med en Hootenanny Singers och en Hepstars. Liksom. Mm. Så att det, vi går därifrån. Och sen till Duvemåla Orchestra. Ja, Orsa Spelman och allting. Så att det, ja. Det är men går det liksom att beskriva deras storhet? Vad är det som gör att deras musik... Det är genialt skrivet. Det är genialt. Ja, det är så, alltså det är genialiska melodier, men det är också så otroligt enkelt. Alltså de har ju skrivit... Det är ju det som är att skriva genialisk musik som gör att alla människor triggar på det här på en gång. Det är att det är så enkelt. Det är så enkla melodier. Och ändå är det inte riktigt enkelt när man går in i det heller. Nej, men det är inget krångel. Nej. Men för oss icke-musiker, icke-musikaliska till och med. Alltså, hur, när du säger att liksom det är genialisk musik... Ja. Men det är ändå enkelt. Vad är det ackorduppbyggnaden eller melodierna? Framförallt melodierna. Alltså, The Winner Takes It All till exempel är ju en otroligt enkel sak. Det är samma sak skrivet om och om igen. Men den är inte så enkel att sjunga, eller? Nej, det är ju det. Och det var ju, Anni-Frid och Agneta har ju så himla bra sångerskor. Mm. Så det är ju jäkla omfång på låtarna. Mm. Så de är inte så enkla... Ändå. Alltså refrängen eller hur ska man säga refrängen i Winner Takes It All. Den är da di di da da. Så samma sak igen da di di da da. Och så samma sak igen da di di da da. Alltså det är så, det är byggt på ett sånt sätt som man bara sitter och gapar när man bara går in i det, analyserar det och spelar det. Så man tröttnar aldrig. Nej, man tröttnar aldrig. Visst är det spännande att man inte gör det? Nej. Får liksom rysningar bara av den där lilla slingan nu. Ja, men det är genialt. Det är så himla bra skrivet. Och man kan vara känna sig trött innan, eller samma dag. Och så spelar vi. Och då bara... Alltså man får sånt lyft. Och jag tänker för publiken, alltså man behöver verkligen det här nu. Ja. Men alltså, nu när vi sitter och pratar och nu bara nämner några få låtar. Showen är på vadå 2,5 timme. Ja, precis. Du måste ändå välja bort mycket. Alltså det är en sån fruktansvärd... Vi kallar det i branschen för kill your darling. Va? Ja. Alltså vi sitter där och när vi hade första mötena och alla sätter upp en lista, det här låtarna vill jag göra. Då har du material till 4 shower. Och sen får man börja stryka. Va? Okay. Nej, alltså det har varit jättesvårt. Nu har vi fått ihop en bra blir det tjafs då? Någon som säger, men jag släpper inte den. Men här inne i hjärtat, liksom. Nej, men jag vill ju göra den. Eller jag, men man måste kill your darlings, liksom. Det är så. Men Gunilla, finns det någonting liksom överväldigande att ta sig an den här låtskatten också? Att så här, man vill ju göra alla låtar rättvisa. Ja, jag tänker precis. Alla har såna minnen kopplade till dem. Och visst det är såna så? Känslor? Absolut. Och alla, men det är ju det som är så fint, att vi gör det ju på vårt sätt nu. Liksom, sen får publiken höra kanske i sina huvuden vad de har för minnen eller vad som händer. Men vi framför det på vårt sätt. Ja, i liksom arret med bandet. Och, så att vi lägger våran färg på det hela. Och, ja, då får man ju bara tagga bort liksom andras röster och så. Utan det är vi.
Alltså, jag förstår frågan verkligen. Alltså, för det är på något vis också så här att det är ju liksom nästan som allmän egendom. Ja, men precis. Att alla har en alla relation äger och den känsla, här musiken liksom. På något vis. Och alla kan varenda låt. Liksom. Mm. Det är så otroligt märkligt att sitta i den där positionen och gå in och titta på folk i ögonen. Och, alltså, det är sådana scenarier som utspelar sig i publiken när vi gör den här showen. Så det, och häftigt. Ja, det är fantastiskt. Faktiskt. Hur mycket leker ni med? Alltså, är ni liksom väldigt trogna originalmaterialet eller liksom tar ni ut svängarna emellanåt? Ja, på några ställen tar vi ut svängarna. Ja, verkligen. Johan Granström har arrat om ett par låtar som lite annorlunda. Sen är jag ju, om jag får verkligen för första gången i mitt liv skryta lite grann, så har jag varit med i originalframförandena på vissa av de här låtarna. Jag var med när det hände. Det var då jag tog ut svängarna och påverkade så mycket jag kunde. Så att det är det. Så då har vi, alltså när vi hör det så har vi originalet där. Ja, absolut. På vissa låtar är det så. Vad häftigt. Vilken resa. Ja, jo, men alltså det är ju... Det är, också, det är det som är så kul, och Kalle berättar olika anekdoter om olika situationer, och jag också med Björn och Benny. Ja. Födelsedagsvals till Mona och allt det där, alla de där låtarna som liksom uppfanns i mer eller mindre på plats i studion under mikrofonen. Och just det. Men hörni, vi snackar ju massa nu och notera det vore så härligt att bara få höra lite grann. Vad har ni valt? Ja, men ska vi se vad vi... Ja, eller du kör på. Gör som du vill. Ja. Ryggsäck och keps bak och fram när hon går till skolan. Vinkar och ler med en frånvarande blick. Ser henne gå och jag känner ett sting av smärta. Satt jag med min tidning när hon gick. Vad vet jag om de tankar som tänker, och tiden som hon ger mig rinner ut. Min lycka är de ögonblick hon ser mig någon värdefull minut. Kan man ha en solkatt i en bur? Hur kan jag fånga små sekunder av hennes under? Kan man ha en solkatt i en bur? Dela varje var och när och hur. Var gång jag tror jag börjat ana, har hon bytt bana. Kan man ha en solkatt i en bur? Fantastiskt. Men, liksom, apropå skatten, hur många gånger har man inte hört den här låten? Och du bara... Den är riktigt jobbig. Den är så vacker. Tack så jättemycket. Ett litet smakprov alltså på vad man kan få se. Thank you for the music. Ja, och kör hårt nu. Tack. Stort tack. Ja, vi strax tillbaka nu. Ja. Ta en liten paus. Sen kommer Dr. Mika svara på era frågor. Jag blev så rörd. Det var så fint. Ja, men det är helt... Varenda gång jag hör den här så bara...